egentligen så är hon den som rör svansen trevligast när hon väl rör sig. Den blå. För hon lashar väldigt det gör snöret också. Det gör snöret också. Ja, där tror jag nog att jag säger snöret. På sovjeten säger jag snöret. Ja, nu får du gärna ta ner den också. Hon har ju spontant väldigt mycket gratis den tjejen. Kan inte tänka mig att det var fara med den höga svansen. Nej, jag är inte rädd för det alls. Det går inte i den här kombinationen. Hej, nu skulle hon bajsa snöret.